För att komma igång med matriser öppnar du uppgiften och klickar längst ner på knappen för att lägga till matris. Det är alltid en bra idé att döpa sin matris för att kunna återanvända den senare. I det här fallet vill jag att bedömningen ska vara helt färdig när jag har gått igenom matrisen. Och den här matrisen tänker jag använda för att studenter som ska komplettera ska veta vad som ska kompletteras. Därför bockar jag för att den här matrisen ska användas för bedömning av uppgifter. Sen är det bara att börja lägga in bedömningskriterierna. Jag klickar här på den översta och väljer pennan för att redigera den. Och så klickar jag på uppdatera kriterium. Och sen ska jag lägga in de olika bedömningarna. Så jag klickar på pennan här. Och här har jag inte tänkt att gradera, utan för varje bedömningskriterie så är man antingen klar eller inte klar. Så jag sätter helt enkelt ett poäng här. Och sen ändrar jag denna till en beskrivning. Och så uppdaterar jag. Och på noll poäng ska det vara att studenten ska komplettera. Så jag klickar på denna lilla pennan. Och så väljer jag uppdatera ranking på den. För att lägga in nästa så klickar jag på plus kriterium. Och nu kan jag antingen lägga in ett helt nytt eller kan det vara ibland effektivare att duplicera det jag redan har och sen ändra i den texten. Så jag väljer att duplicera bakgrund och syfte. Och så bara ändrar jag i texten. Uppdaterar och klickar på de små pennorna här för att ändra de beskrivningarna. Och sista lilla pennan här. Och sen är det bara att fortsätta på samma sätt. Och när jag är färdig så går jag längst ner och väljer uppdatera matris. Och nu blir det så här att i och med att jag har lagt in fyra bedömningskriterier som är värda ett poäng vardera så talar Canvas om för mig att det här blir ju fyra poäng totalt och jag hade bara satt ett poäng på uppgiften. Och då är det så att jag enkelt bara klickar på ändra. Så kommer uppgiften att uppdateras så att det nu är en 4-poängsuppgift. Och den här uppgiften hade jag redan innan ställt in så här att den ska visa bedömningen som poäng. Och på så vis kommer studenterna direkt att se om de har full poäng på uppgiften eller om det är något de ska komplettera. För att använda matrisen i en bedömning börjar jag med att klicka på Speed Grader. Och sen klickar jag på Visa bedömningsmatris. Det kan bli lite pluttigt så jag drar i den gråa linjen för att öka utrymmet lite. Och sen är det bara att klicka. Och när jag sparar så har de här poängen direkt förts in i bedömningsrutan. Om jag nu känner att jag skulle behöva förtydliga det här på något vis för studenten så kan jag alltid gå längst ner och skriva en kommentar och sen skicka den till studenten.